Det där är en gäddslips. Ja. Blåa jiggar funkar bra här, har vi märkt nu. Det tog en piggkärd. Skulle inte det funka så ut mer i mitten på djupare vatten där betesfisken kan stå. Ja, ska jag börja med den här för den liknar en stor mört. Vilken fet! Ja, den i magen. Fick vi dubbelhugg här, vi som trodde inte vi skulle få mer, men de hugger på riktigt bra nu varje kast nästan. Han skrek. I den här episoden kommer vi visa er hur vi beter oss när vi ska fiska en ny sjö som vi aldrig tidigare fiskat. Det här sättet, som vi visar er nu, är ett enkelt sätt att hitta en ny gäddsjö. Så där ja, då är vi inne i Palles fiskeshop, och en sån här butik är perfekt att få reda på bra information om nya gäddvatten omkring där du bor. För oftast kommer det in många med kunder här, och när de får en stor fisk så vill de gärna berätta och visa för personalen här inne. Och då får personalen veta riktigt heta gäddställen som de sedan kan dela med sig till oss. I butiken gäller det sedan att vara trevlig mot personalen och köpa något så att det faktiskt avslöjar bra gäddsjöar. Enklast är det om man redan är en känd kund. Försök även med att få veta så mycket som möjligt om sjön. Jag skulle vilja säga till första hand Gysjön. Okej. Funkar inte den så Ralången. Okej. Hur ska man fiska de sjöarna då? Definitivt har du valt rätt beten. Gummibeten, Okej. spinnfiske. Man kan fiska långsamt eller snabbt. Jag skulle säga att börja fiska in vid land. För att se om de stora fiskarna står där, i och med att det är kallare ute nu, så lätt att de går upp där. Skulle inte det funka så ut mer i mitten på djupare vatten där betesfisken kan stå. Efter att ha fått bra tips om beten, djup och heta ställen i sjön bestämde vi oss för att åka till Gysjön. För att inte lura er vill jag tidigt säga att Gysjön egentligen heter något annat. Jag väljer att börja med en sån här McTail, en grön. Ja, ska jag börja med den här för den liknar en stor mört. Och de brukar ju äta stora mörtar. Så den här tar jag. Edvin har kört med en tail, Filip kör med en jigg, och då tänkte jag, när man kommer till nytt vatten så är det bra att testa så många olika beten som möjligt. Så då testar jag en jerkbait, ta en hot pike. Vi börjar med att fiska av kanterna så vi ser om gäddorna står grunt i sjön. Så vi har tänkt att kasta här precis här utanför båtplatsen och se om det är några hemma. Precis som Joakim från Palles fiskeshop föreslog så började vi fiska nära land. Metoden som vi använder kallar vi turbofiske, och det kör vi när vi inte riktigt vet var fisken står. Det innebär att man sakta driftar jäms med en kant och enbart tar några kast på samma ställe tills man har hittat fisk. Glada va? Ja, jätteglada för de här stora gäddorna. Stora gäddor, nästan PB. Det där är en gäddslips. Ja, det där är en strumpa. Information. Det är nyckeln till att lyckas med sitt fiske, så varje gång jag ska testa ny sjö så söker jag information på internet. På sidan som jag googlade fram kan jag se att Eksjö fiskeklubb äger fiskevattnet och att jag kan lösa fiskekort hos Fiskestig. Sjötypen är också viktigt att kolla, och som ni kan se här längst upp så står det att sjön är näringsrik med humusfärgat vatten. Med andra ord vet jag redan innan jag börjar fiska att det är ganska mörkt vatten i sjön. I det här fallet så har vi tur, för sjön har en djupkarta som man kan ladda ner. Det är ovärderlig information. Så här ser djupkartan ut, och jag tycker om att fiska där det är kuperad botten, alltså vid djupranter och grund. Längst upp i sjön kan ni se att det är fina djupranter. På ett sådant ställe brukar jag börja att fiska och sedan lägga lite mer tid än på de övriga ställena. Även sundet mellan den övre och den nedre delen ser extremt intressant ut, och det där det började att hugga. Nu har vi hittat fisken här, men inga stora än så länge. Det är inte de vi drömde om i våras. Men de är väldigt så här fläckvis, gäddorna. Får man en så får man flera. Ja! 5:e gäddan på en kvart. Den är blå i munnen. Finnen är också lite halvblå. Är du nöjd att fått en blå gädda? Aldrig fått det innan, så det är väl bättre än inget. Blå gäddor i munnen och så grön på huvudet typ. De brukar ju vara gröna. Lite över snittet idag. Tog på Sara Fingals favorit. Vi har kört längs med vikar och
in till kanterna nu och det har bara levererat väldigt små gäddor. Så istället så tänkte vi åka ut på djupet här i mitten av sjön och se om vi hittar någon fin kant eller stora bollar med betesfisk. För oftast så befinner sig de allra största gäddorna i sjön där ute. Vi är nere mot 8 meter här. Och är det inte lite... Ute kommer lite betesfisk där. Här kan det vara riktigt tätt. Här. Och ofta som med det sjöar med lite större djup har vi märkt att där kan finnas lite större gäddor. Så här tror jag att vi tar... Titta, här har vi betesfisk. Här tar vi stannar och börjar kasta. Så efter vi har dragit ett 10-tal smågäddor nära land åker vi ut och kör pelagiskt spinnfiske med förhoppningar att det ska leverera större fisk. Ja. Sorgligt nog så är det störst idag. Det är det. Men en fisk är en fisk. Ja. Jag har haft ett himla trögt fiske nu på eftermiddagen. Men sen så gick vi ut och såg en jättefin kant här. Blåa jiggar funkar bra här har vi märkt nu. Vi tog en piggtjärd. Du kan ju ta dem här. Vi är uppe i 16 fiskar någonting nu. Och detta är den absolut största. Den näst största fisken är typ på 2 kilo. Men kul med en liten bättre fisk än i sjö i alla fall, måste jag säga. Vi fortsätter att fiska och bara 5 minuter efter att jag fått den där fisken får Filip också en fisk. Nej. I båten. Vilken fet! Ja, den i magen egentligen. Full med mat. Den tog på en wingman från Eastfielders, precis vid båtkanten här. Han skrek. Stackars liten. Kolla där. Vilken bullning. Nu har vi en stor på här. Drar den? Den drar. Ja, fint. Alla har fått vara så stor fisk då i denna sjön. Alla har fått vara så fin fisk. Wow. Det är stor ju. Ja, det är fin fisk. Skaplig fisk. Stort huvud. En rätt skaplig fisk, men ändå inte den största. Vi körde in i Snipviken igen och då satte jag på min... Där vi drog så mycket smått. Och då satte jag på min hotpike igen. Och det finns mycket smått så måste finnas större gäddor som äter de små gäddorna. Och hotpiken ser ut som en liten gädda. Dagen, den börjar lida mot sitt slut. Men det som många gör fel är att de åker hem precis innan det börjar mörkna. De allra sista ljusstrålarna kan vara grymt effektiva eftersom det är det sista jaktljuset innan totalt mörker. Fick vi dubbelhugg här, vi som trodde inte vi skulle få mer, men de hugger på riktigt bra nu varje kast nästan. Det är ju 5 hektars, men det är ju fisk. Gjorde ett spinnstopp och så när vi höll på att packa ihop grejerna så kastade jag ut och sen så gjorde jag ett jättelångt spinnstopp för att packa ner lite och då så började det dra iväg och då var en gädda som tog. Sitter ju hårt. Du fick första fisken. På det här draget och sista fisken. Det var fint. Tack för det då. Ses vi nästa gång. Wow. Edvin tankade i sista bensinen så att vi inte får motortorsk på vägen tillbaka. Tack för att ni tittat och jag hoppas att ni lärt er något nytt. Glöm inte att titta till våra ansikten på Facebook, följ oss på Instagram och prenumerera för fler fiskefilmer.
Länkar finns i beskrivningen. Vi hörs!